En fråga som jag tycker är intressant att ställa är om riksdagspartierna helt enkelt tycker att jobb inom offentlig sektor är lite mindre värd än jobb inom privata företag. Och man kan ju direkt konstatera att det finns ju två olika typer av privata företag. Det finns de små privata företagen och det finns de stora privata företagen. Man kan också direkt konstatera att de företagen som riksdagspartierna tycker om är de små privata företagen. Inte de stora som IKEA som har stor finansiell makt och en del makt i vårt samhälle, och i vissa länder har ju de stora företagen en del makt av politiken. Men okej, då går vi vidare. Ja, jag tycker det finns en stor enighet när det gäller riksdagspartierna och deras syn på små privata företag. De är väldigt positivt inställda alla. De som kanske pratar mest om det är Centerpartiet. Annie Lööf pratar ju jämt om de små privata företagen. Och Alliansen är ju så här, jobben är det viktigaste, och det är framförallt jobben inom de små privata företagen som är så viktiga. Vänsterpartiet exempelvis, motsatsen till det, då är det mer deras politik att det är viktigt att arbetarna får bra sjukvårdsförsäkringar och sådant. Socialdemokraterna pratar också mycket om jobb, och ja, det är mycket jobb inom små privata företag som ska skapas. Också utbildning pratar de mycket om nu, men små privata företag, Sverigedemokraterna ser också små privata företag som positivt. Man ska sänka skatterna för dem och göra det så lätt att anställa som möjligt, och de flesta ser det som någonting bra. Kristdemokraterna tycker också att konkurrensen när det gäller jobb som till stor del ses som offentliga i Sverige, som sjukvård, den ses som offentlig för att det är så viktig uppgift och den får som inte missbrukas. Att ett jobb ett privat företag gör, om det är bra, är lika med ett jobb ett statligt sjukhus som är ett lika bra jobb. Okej, vi går inte in på mina åsikter här, men den enda slutsats jag helt enkelt kan dra av det här är att partierna ser jobb inom små privata företag som lite mer värda än jobb inom offentlig sektor. Och jag håller inte riktigt med om det här. Jag tycker inte att jobb överhuvudtaget är någonting bra i sig. Jag tycker att man ska skapa ett så bra samhälle som möjligt för medborgarna, och jobb kommer som konsekvens av det, för man behöver människor som gör olika saker i samhället för att samhället ska funka så bra som möjligt. Men jag tycker inte att jobb i sig är direkt den viktigaste frågan. Jag tycker det viktigaste är att människor har det bra i samhället. Och ja, varför tycker de då att jobb inom små privata företag är mer värda? Jag har två olika grejer som jag tänker att det kan bero på. Det kan väl vara en kombination av båda. Det första är att man låter människor utveckla sina idéer. Man går in i den här marknadsekonomin där företag får konkurrera med varandra, och visionen av en människa kan komma fram och utvecklas med, om man då gör att man har många små privata företag, så blir det en mer handelskraftig ekonomi. Men det andra jag tänker är att lite grann riksdagen, men framförallt regeringen, ser jobb inom små privata företag som bättre, därför att då har de lyckats att få en annan människa och ge jobb till någon. Om de anställer ett viktigt jobb inom offentlig sektor, som exempelvis i sjukvården eller polisen, då har de gett ett jobb till en annan människa, bara gett det till den personen, och inte mer med det. De har liksom inte låtit människorna i samhället utforma hur de vill att det ska se ut. Och det tycker de är bättre än att själva ge ut jobben.